Hej, jag heter Pernilla och ni är hjärtligt välkomna till min kanal Mitt liv i mitt hus. Idag så står jag i köket tillsammans med min fritös. Och jag tänkte att jag ska visa hur jag gör när jag filtrerar oljan från fritösen. Jag köpte min fritös för ungefär 2 år sedan. Och jag har ju insett att det är väldigt gott att fritera. Framförallt pommes frites är det jag friterar mest. Men jag har provat en del andra saker också. Och det är väldigt lätt att komma igång med att fritera. Det är ju bara att ta fram fritösen, hälla i olja och starta igång. Men efteråt så är det en del jobb. Man vill filtrera bort de smulor som har hamnat i oljan. Och sen så ska man ju diska den och det är inte alla delar som går att köra i diskmaskin. Så jag brukar göra så att när jag väl tar fram den, då friterar jag några gånger, några dagar sådär. Och sen så gör jag i ordning den, filtrerar oljan, gör ren och ställer undan den. Och sen så tar det några månader till nästa gång. Den här gången så har jag gjort pommes frites 3 gånger och nu är det dags att plocka undan den. Det finns ju fritöser som har inbyggd filtrering och någon sån har inte jag provat så jag vet inte hur de fungerar. Min har inte någon inbyggd filtrering utan den får man sköta själv. Och om jag lyfter blocket här så får ni titta ner, ska ni se hur det ser ut här i. Nu är det som sagt bara potatis som jag har filtrerat. Men ni ser att det blir en del smulor där i som man vill få bort innan man ställer undan oljan till nästa gång. Jag har provat några olika sätt. Det första jag provade var att jag använde en sån här vanlig sil. Det funkade hyfsat tyckte jag, men det var ändå ganska mycket bitar som ändå gick igenom. För det blir en hel del ganska smått i oljan. Så då vill jag prova att få det lite renare. Jag provade att använda ett sånt här kaffefilter. Det funkade inte alls. För det släppte inte igenom sig någonting i princip. Jag hade fått stå flera dagar och få oljan igenom där. Men den här gav ju då idén att ändå göra ett filter. Så jag har sytt mig ett filter i linnetyg. Det här använder jag flera gånger och tvättar mellan gångerna i tvättmaskin. Så nu tänkte jag visa hur det går till. Så där, nu har jag lyft ur själva baljan med olja ur fritösen. Jag har tagit fram min tratt. Det här är en sån tratt som är gjord för att göra kaffe i. Jag dricker inte själv kaffe. Men en sån här tratt är bra till att filtrera många andra saker. Så det är den jag har utgått ifrån. Jag har en tillbringare som jag ställer den här över. Och sen har jag mitt filter då. Det här är lite högre än tratten som ni ser. Och det är för att jag vill kunna vika den över. Så att den ligger på plats. Ett vanligt filter för kaffe, det blir ju blött och smiter åt runt kanten. Men för att det här som i tyg inte ska vika in sig utan ligga på plats så vill jag att det ligger över kanten så. Sen tar jag bara och häller i. Det rinner med en ganska så bra stråle. Men det är klart att det tar ju en stund. Så här i början så ser ni att det är ju inte så mycket smulor i det som kommer först. För det är inte så många smulor som flyter. Men mot slutet så kommer det vara ganska mycket smulor i den här. När jag har filtrerat det här så häller jag tillbaka det i flaskan som oljan kom i. Och så sparar jag det så. Så där, när det har runnit ner hela vägen så tar jag fram en tallrik som jag ställer av den här på.
Så jag inte får det sista som droppar ut på bänken. Såklart. Och det är nu det är så bra att ha en tillbringare med pip. För då är det lätt att hälla tillbaka det i flaskan. Så. Sen är det bara att fortsätta så här tills all olja är filtrerad. Så där, nu är oljan färdigfiltrerad och upphälld i sina flaskor igen. Och som ni ser, det blev ganska mycket som samlades fast här i filtret. Det här slänger jag nu i soporna, alltså själva smulorna av det. Sen så tar jag själva filtret och kramar ur det lite lätt med diskmedel och varmt vatten för att få bort det mesta av fettet ur tyget. Sen lägger jag tvättar det i en tvättmaskin i 60 grader tillsammans med annat. Det här lilla bordet har jag ställt här i köket. Det hamnade här för jag inte riktigt visste vad jag skulle göra av det och här funkar det bra att ställa det som ett litet extra avlastningsbord. Men det står ju precis bredvid bänken där fritösen stod och sist jag friterade så sprätte det ganska mycket och som ni ser bordet har blivit alldeles fläckigt. Först tänkte jag att jag skulle göra ren det här. Men att få bort olja från trä kändes inte så fasligt enkelt. Och sen kom jag på det att trä gillar ju olja. Så att det är bättre att olja in hela istället. Och nu när jag har filtrerat bort oljan ur fritösen så tänkte jag nyttja det här. Det här är ju alltså tallriken som jag ställde filter på varje gång som jag hällde över oljan i flaskan. I vanliga fall skulle jag hälla ner det här också i flaskan. Nu tänkte jag passa på att nyttja det. Och se om det här kan bli bra. Kanske. Sådär, nu är det väloljat. Ni ser det glänser till och med av att det är alldeles blött. Nu får det här suga in tänker jag så torkar jag av det som är för mycket efteråt om ett tag. Om det är någon som undrar vad det här är för skiva så är det här en limträskiva från Brädgården som jag har betsat en gång för 15-20 år sedan och sen inte gjort någonting med. Så att det är nog inte alls fel med lite olja på den här. Jag tänkte att jag ska visa hur man syr ett sånt här filter. Jag har nämligen en kompis som också har tänkt börja fritera. Så tänker jag att jag syr det filtret så får ni se hur man gör. Först så behöver man ju då tyg. Jag använder linnetyg. Det här är ett vitt linnetyg. Linnetyg finns ju med olika grovlek. Det finns ju de som säljs som gardiner som är väldigt grova som är stora hål i. Sen finns det de som är väldigt, väldigt fina. Det här är ett normal mittemellan linnetyg skulle jag säga. Sen behöver man ju då ett filter som passar till den tratt man tänkte använda. Så det här är ett sånt filter som är gjort till min storlek på tratt. Jag tar med tyg och så viker jag det på mitten en bit så här. Så att vikningen följer trådriktningen i tyget. Och så tar jag mitt filter och lägger det. Filtret har ju också en sida som är fastsatt och en sida där det är vikt. Så jag tar den vikta sidan och lägger mot den vikta kanten. Och då lägger jag det en bit ifrån så här så att jag kan göra mitt tygfilter större än pappersfiltret. För jag vill kunna vika det över kanten på själva tratten. Jag lägger den här. Sen klipper jag. Jag klipper längs med här. Så och så. För det här, även pappersfiltret har ju som en sömsmån kan man säga. Så jag gör det likadant. Och så fortsätter jag upp en bit. Och sen så följer jag runden bort där.
Sådär, enkelt. Nu har jag mitt tyg här. Nu ska jag då sy längs här och längs där. Om jag har en overlock, som är det jag tänkte sy på, så syr jag ju bara en gång så. Har man inte det så syr man först raksöm och sen zigzag för att inte kanten ska fransa upp sig. Sen måste jag ju även ta hand om den här kanten här uppe. Eftersom jag vill kunna använda det här filtret flera gånger och tvätta det, så kommer den här kanten repa upp sig om jag inte gör någonting åt den. Har jag en vanlig hushållsmaskin så zigzaggar jag längs kanten här uppe. Har jag en overlock så kör jag med overlocken runt. Jag tänker att jag visar när jag syr. Så, då är det dags för mig att sy. Om man vill nåla så gör man självklart det. Jag tycker att när man syr en sån här liten grej så kan man hålla den på plats. Jag har valt att sy med svart tråd. Och det är mest för att ni ska se sömmen ordentligt. Man kan ju självklart sy med en tråd som matchar bättre om man vill det. Men jag tycker också att det är lite coolt med att det blir en kontrast så. Så nu ska jag alltså sy den här biten och upp hit. Oj. Upp. Dit. Så, nu har jag sytt ihop den. Nu tänkte jag gå över till att sy den här kanten runt på en gång helt enkelt. Så, nu har jag mitt filter här. Nu har vi lite ändar att fästa. På det här sättet så blev det 2 ändar att fästa. Så jag ska plocka fram min nål som jag använder till det. Jag använder en sån här nål. En helt vanlig nål från ett vanligt nålkit. Men med ett ganska så stort öga. Då stoppar jag in hela den här sudden med trådar. Så. Så tar jag helt enkelt och tar in den här understygnen en bit. Så, och sen är det bara att klippa av. Och så likadant på andra sidan. Så, färdigsytt. Nu ska vi testa hur den passar också. Så jag tar min tratt. Stoppar i filtret. Ner här. Viker över kanten. Ja. Funkar ju bra det här också. Ett väldigt enkelt litet syprojekt. Det var allting för idag. Jag hoppas att du har lärt dig någonting bra eller fått lite inspiration. Ha det så bra. Tjingeling!